öppnar Google Maps. Destination Karlstad. Okej, här är Karlstad. Påbörja rutt till Karlstad. Kör österut på Karlvägstrandsallén. Stänger du? Jäklar vad ljust det var. Så jag laddar ut. Efter en god bilfärd längs västkusten i höstskrud är vi då framme i Karlstad och det är dags för SBT Karlstad. Sjätte deltävlingen för i år. Jag tänkte att ni skulle få hänga med hela helgen på tävlingen och vad som händer backstage. Varmt välkomna till detta vloggavsnitt. Game time, boys. Vädret är väl inte till Karlstads fördel denna helg, men idag är det söndag. Igår var det en kvartsfinal som Kalle och Danne tog sig vidare utan några större besvär. Så jag håller nu igen på snacket här ute, så vi hoppar in på Svea Padel, tittar på lite god padel och njuter av finaldagen. Och för all del av Svea Padel, en otroligt fin anläggning. Supertrevlig personal och väldigt väl uppstyrt alltihop, så det är nio att vara här. Inte vägarna korsar Karlstad alltid, det kan vi ju konstatera. Det har varit ett lite komplicerat tävlingsår kan vi väl konstatera. I och med corona och allt det här. Så det är inte mycket vi vet och tyvärr är det inte speciellt mycket vi vet framåt heller. Utan känslan är väl att det här kan ju vara sista tävlingen i Sverige på ett tag. Vilket gör att vi får njuta extra mycket av denna dagen, denna söndag. Jag kan konstatera att B-klassen har höjt sig något enormt på både dam- och herrsidan på den svenska touren. Och frågan är hur man får ut max av det i ett annat upplägg. För jag tror det kommer bli väldigt svårt framöver att hålla ihop en A- och en B-klass. Att både träffa det lite bredare och eliten så kallat för att ge bra förutsättningar för båda. Jag vet, det var väldigt otacksamma starttider och det blev så för B-klass och så här. Också ett frågetecken kring plitens vara eller icke vara på en svensk tour. Som sagt, den svenska touren ska väl inte riktigt vara för alla, i alla fall mitt tycke. Utan se till att göra bättre förutsättningar för de som spelar. Yeah.
Tjena, jag trodde inte du ville prata med coach. Va? Jag trodde inte du ville prata med coach. Tror du inte? Nej. Varför inte? Inte idag. Nej, jag vände. Vad är det då? Jo, det är lite segt fortfarande, men ändå känns det... Det känns acceptabelt. Poco a poco. Ja, precis. Nej, men vi gjorde ju vad vi kunde liksom. Vi gav verkligen allt liksom. Så blev det till slut. Det kändes inte riktigt så från början, men efter halva första set sen så var det verkligen allt på. Nej, men jag tyckte liksom efteråt så var vi jävligt arg alltså. Och besviken och sådär, men när man får tillbaka sinnena och allt sånt där så kan man inte göra så mycket mer än att slita det man kan. Det ni kan vara trygga med, det var att ni gjorde precis allt. Ja, och det är ju, det kan vara lite lättare när ilskan har lagt sig och i alla fall känna att ja, vi gjorde ju vad vi hade. Och stundtals var det nog så bra det kan bli just nu. Ja, också. Precis, ja. Precis. Så nej, men första set så nej, jag gjorde jättemycket misstag och liksom var nästan övertaggad. Gunde Svan, han var ju också lite för det här att det ska inte finnas några överraskningar. Nej, precis. Det ska vara intränade i moment. Ja, men det är gott det. Vi kan höras lite senare. Ja, men det gör vi. Ja, det blir inte så naturligt efter finalen och så här och köra något avslutande snack. Och jag tror att det hade väl egentligen kanske inte blivit så bra för er tittare heller. Eller hade blivit fantastisk rolig underhållning, något i stil med Charlotte Kalla. För det var väldigt besvikna killar i vårt lag. Och jag var väldigt mån om att börja ge mig hemåt från Karlstad. 5 goda timmar, där de första 2 timmarna är ju en bit av Sverige som jag inte kommer att glömma direkt. 70-80 sträckor och allt det här. En annan grej jag vill dela med mig av till er som har tagit er så här långt i den här vloggen, det är att det är otroligt svårt att kombinera vloggande med att göra jobbet som man ska göra på en tävling. Så det där blir nog inte fler gånger som jag tar hand om det, utan jag får se om jag kan få lite hjälp. Men vad är det att säga om helgen? Jag tänker lite brett. Jag tänker såklart alltid på mina spelare i första hand, men om jag tänker lite bredare så påtagligt för corona har påverkat många VO, väldigt ihåliga startfält och det blir lite snett på vissa lottningssidor och så här extremt ojämna semifinaler och mycket luckor i schemat. Jag tycker det är synd för arrangörerna, för de gjorde verkligen precis allt de kunde och jag sticker ut haken och säger att det var den bästa SPT:n jag har varit på i år. Och ingen skugga över någon annan. Men det var ett gediget gäng. Kontroll på restriktionerna. Så hårda som man behöver vara. Så all lov till det. Och sen en fantastiskt fin hall. Jättebra spelförutsättningar och allt det där. Så all heder till Svea Padel. Och vad ska vi säga om här finalen? Jag tycker det är en final som visar vad padel, vad den svenska nivån är just nu. Det var en väldigt jämn final länge, oförutsägbar, gick lite fram och tillbaka, den hade lite olika mönster. De som vann till slut, Simon och Cayetano, stort grattis först och främst. De vann för att de fick en liten öppning i tredje set, de tog den och de var extremt skickliga på att hålla planen sen hela vägen ut och spela hem det. Så det var skickligt gjort, rakt upp och ner och riktigt starkt, det är så man vinner matcher. Fortsätt och följ kanalen. Här kommer mycket spännande framöver och det kommer att vloggas också när det finns utrymme för det. Det är dock inte prioriterat, utan vi fokuserar på den andra typen av innehåll istället, där vi lär oss mer om padel kontinuerligt tillsammans. Ha det så gott så länge.